starta. Han startar på en gång. Ja. Jävlar i mig. På 0,2 bar. Det är omöjligt. Hej och välkommen tillbaka. Här sitter jag och leker med kablar. Höll jag på att säga. Inte riktigt än, men snart så. Förra videon, vi gjorde klart bränslesystemet. Vi gjorde klart någonting mer. Det blev ganska bra, tycker jag. I alltihopa i slutändan. Så nu är nästa steg. Nu har vi bränsle. Luft finns ju. Och då behöver vi tändning. Och för att få tändning behöver vi... jag har ju tjuvstartat lite grann här. Bara sprätta ut de kablar vi behöver och typ grovt drager dem åt rätt håll. Typ innan man har hållit på med det, då ser det skrämmande ut med en massa kablar, men det är faktiskt... It's not too bad. Och sitta och dra kablar är väl inte så jätteintressant att kolla på, känner jag. Jag tänker hoppa över detaljerna för alla skull här. Sen gör vi allting lite provisoriskt första gången för att bara provstarta. Första halvan av videon är väl som sagt, får vi väl dra oss med lite kabeldragning. Men i andra halvan så i slutet av videon hoppas jag i alla fall att bilen har startat. Jag säger det nu när jag sitter så här, men ja, det är väl inte så mycket att säga om det egentligen. Det är bara att sätta sig och börja skada kablar och grejer. Så att låt montaget rulla. Think I believe it. A fantastic tale like that? I imagine you find it incredible. Nu har jag fjantat runt färdigt där ute med kablarna. Allt är klart. Och då måste vi ju... Det finns ju kablarna här inne i bilen också, är lite halvviktiga. Så i mitt hav med kablar här så är det faktiskt inte så många vi behöver. Plus till ECU:n och ECU:ns spridare och tändning. En jord kan man bra ha. Och sen de här tre. Det är styrningen till bränslepumpen, styrningen till... fläkten och sen vad heter det, till varvräknaren. Nu när det inte finns någon tändspole att ta varvräknaren från, så ja, finns det ingen varvräknare, så att Max CSU har en inbyggd liksom varvräknare ut som vi måste koppla in. ECU:n i sig har jag faktiskt lyckats få in på originalplacering. Vi har en himla massa kabel över dock som vi måste gömma på något sätt sen. Men det är ett då problem. Eftersom jag har bytt styrsystem i den här bilen en gång, i princip, så hittade jag den här lilla kabelstumpen som jag gjorde en gång i tiden. Jag måste gå tillbaka och kolla i mina gamla projekttrådar, för jag kommer inte riktigt ihåg något av det här faktiskt, helt talat. Tydligen så finns det en plus här till ECU:n och grejer, till och med från originalrelät. Amazing. En jord, och sen
de här två kablarna så borde en av dem vara bränslepump och den andra kan vara varvräknaren faktiskt. För att om jag minns, jag vet att kontakten till spolen satt på motorhärvan. Rimligtvis så borde ju varvräknaren också har kommit från den sidan, vilket betyder att den måste ha behövts kopplas in förra gången också. Så jag får väl sätta igång och börja skarva lite kabel så vi kan vri på nyckeln och se ifall det händer någonting. Så nu har jag suttit där och plickat med datan en liten stund och ställt in allt det tråkiga. Ingen som vill kolla på ändå. Men nu är det dags för att göra ett spridartest och ett spoltest. Se ifall saker och ting tänker brinna upp eller vad som tänker ändå. Är du rädd? Ja, jag kanske ska starta tändningen då. Nu provar vi igen då. Ettan. Mm. Ja. Smattar där i alla fall. Ja, men jag kände ingenting. Nej, men jag hörde ända hit så jag tänker anta att den... Ja, men jag tror inte ettan är ettan. Jag kände ingenting på någon av dem, men det smattar i alla fall. Ja. Vad händer? Ettan går ju hyfsat lätt att dra ut kontakten på. Du har köpt för dyra spridare. Nej, precis. Nej, det där var ettan. Så bra då. De lever bara om som fan. Nej, men då kör vi på bara öra. Tvåan. Ja. Jajamän. Trean. Mm. Fyra. Han kommer närmare och närmare, jag hör det till och med. Femman. Mm. Okej, nu kommer de läskiga testet. Spolarna. Ettan. Nu lyfter lite på hattarna så hör man ju genomslag. Ja, där kanske. Då var ettan igen då. Nej. Och ett lösstift. Fast det borde ha lätt. Det borde ha lätt. Men har jag ström i kontakten där ute? Jag har en multimeter här. Vart är jorden? Du får jorden då. Det finns inte jord här. Ja, det finns inte jord här. Det är stiftet bredvid tror jag. Nej, här händer ingenting. Du måste inte köra på test då. Eller ska det vara konstant? Nej, det bör ju vara konstant. Här är det jävla ingen ström. Varför inte det då? Jag tar den här med mig och sen då... Kikar jag på det lätt. Jag tycker att det borde. Vilken var det då? Nej. Vad fan? Varför har jag ingen ström till? Okej, ja, det kom ingen ström ut ens en gång. Så att vi börjar med att lösa det problemet. Ja. Vi provar igen då. Nu när vi har ström till relä och faktiskt... Nu driver vi på den igen. Så. Ska starta den här då. Så, test. Ettan då. Mm. Nu hör jag. Mm. Jajamän. Ja. Yeah. Fyra. Jajamän. Och sist den här då. Ja. Yeah. Jajamän. Helt otroligt. Fy fan, helt otroligt. Ännu jag kopplade fel på hela bilen var att jag glömde styrningen till ett relä. Det skulle jag säga, det är godkänt. Tack. Då är det gjort. Då är ju nästa steg
Den ställa nolla tändningen. Mitt för. Rakt på avskiljaren. Det är lite... Jag vet inte om de kommer se någonting på kameran. Det är lite bökigt att ställa nolla tändningen på den här. För markeringen är ju svänghjul det här inne i kåpan. Den där givan på hemsidan, inte som jag köpt den ifrån, men på en annan hemsida, så vet jag ungefär hur långt ifrån den där givan var. Så att om jag ställer in den på det de sa, jag vet att våran inte är riktigt rätt, eftersom när vi satte dit den, då lossnar ju den där ringen. Vi knackar inte dit den riktigt på där nollan var, så att det är väl någon grad åt sniskan. Men jag vrider på starten och ser vad som händer. Säg till ifall jag kör över det. Nej, jag gör inte det. Nej, vi har ingen gnista. Är du säker på att vi inte har någon gnista? Va? Jag säger, är du säker på att det är gnistan som saknas då? Ja, det var ju det jag ville testa. Ja. För att bara dubbelkolla. Jo. Njo. Ja, vi provar väl. Nej. Va? Nej. Om jag bara provskjuter då? Ja, Nej. Ja, kör då. Ja, jag ska ta en bit så. Jajamän. Ja. Jag... Du hade varit av signal. Om du kör på starten. Ja, jag tyckte jag såg en. Ja, så han hoppar ju upp här, så han har ju... Vad fan kan det vara då? Känns ändå som att det är någon triggergrej i så fall. Så, ska vi prova? Jaha. Ja. En sån bit. Jaha. Mycket ditåt, om den ska vara jämst med kanten där. Hä? Va? Jag bara prova att ändra den här och sen ser vi åt vilket håll han hoppar. Ja. Nej. Det är typ samma. Jaha, ja, jag vet varför. Du brände ju. Exakt. Nu kastar. Nu försvann han helt. Ja, men då var vi ju åt fel håll då. Då sätter vi 75 grader. Ja, nästan som man var första gången. Okej, bättre eller sämre? Ja, sämre. Jaha, okej. Då provar vi 82 då. Jävla doningar där! En grad till! Ja. Då får du en grad till. 83! Nu provar vi! Jasså! Jajamän! Jaha! Ja. Ja! Fast det var ju nollan. Ja, vi vill ha 12 graders sträcket. Det sa du inte, du sa nollan igår. Nja. Du sa sträcket igår. Ja, jag sa sträcket igår, men vi hade ju ställt den på 12 grader, så att... Ja, men... Det är ett sträck, jag bara kunde bara lyssna in på. Ja, okej, okay, men... Vi... Hur långt från 12? Ja, nu är vi med... Ja, nu är vi ju 12 grader, det vet vi ju. Men vi vet inte att vilket 12 grader, så att... Det är bara att lägga 12, vi lägger på 12 först och sen drar vi av 12 och sen då ser vi vilken av dem det var. Nämen. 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 Varför köpte jag så mycket för? Och sen som det förmodligen är 75. Mm. Det betyder att jag måste köra upp allt det här också innan... Ja, det är lugnt.
Det går gött på. Njole. Korne. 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 Du börjar odla eget. Hemma smogge. Hemma smogge, ja. Jajamän. Kommer inte växa någonting på den gården. En glupsk jävel. Tror du? Tanken på den är fan stora. Jaså? Mm. Jag tror jag får dit i tanken på den. Mm. Två dörrar. Ja, det behövs. Ja. Behövdes? Ja. Det är bättre nu. Ja. Det kan inte bli sämre. Ja. Även fast jag kör etanol. Ja. Helt omöjligt. Ja. Det enda du fixar nu det är värmeproblemet. Ja, precis. Vi primar bränslesystemet och ser om det sprutar åt alla håll. Mm. Det kan vi göra. Och sen på fulen här så ställer vi den, jag ställer den på E75 för jag, det är ju trots allt februari så att kommer ihåg att ändra det sen då. Det tänker jag glömma bort. Och sen kan jag mappa efter den här och sen tänker jag tänker jag ändra den sen. Nej va. Fuel pump relay you know. Som jag testade den bara en massa gånger. Mm. Ja, oh, nu läkte det under bilen. Jajamän. Jajamän. Massor läkte här under bilen. Nice! Ja. Ja. Ja, just ja. Har du glömt? Jo, ja, men det kanske jag vet faktiskt. Jaså? Ja, vi återkommer strax. Okej. Okay. Hej götte. Mm. Biltemans finest. Jo du! Men det var billigt. Ja men, ja, men det bra inte. Ja, ja, nu har jag ju spesat bort lika mycket i 85 som jag köpte filtret för. Mm. Ja, ja. Det går bra att starta. Nej. Nej. Ska det ge någonting hela tiden? Mm. Men... Ja, jag ska jag åker iväg och leta. Kanske. Kanske idag. Kanske. Tjup tjup. Hej då. Jaha. Jaha. Då går väl igen då. Jaha, ja, för där eller här. Nu har jag bränt in en 3 kilos mappton på den computern. Alltså. Oj, nu kommer det här. Alltså ingenting inte spruta men jag hörde det. Det lät whoop. Ja, ja. Jag kör på. Ja ja, men det rinner inte någonstans. Nej. Det är ju coolt. Helvete vad den luktar etanolen. Ja, vad du gnäll. Jävla gnäll på dig. Fan vad corny man blir. Jag hör det. Oj, jävlar. Jag vill inte ha hjälp längre. Är det dags nu? Ja. Det är hemhem på stativ så jag kan kolla strobben. Så om jag kör på start nu, då borde han. Smoke in the pipe. Smoke in the pipe? Ja. Ja. Kolla på bränsletrycket först, det är väl mer intressant än tändningen. Ja. Nej. Där får vi ingen smoke in the pipe av. Typ 0,2. Han startar på en gång. Ja. Jävlar i mig. På 0,2 bar. Det är omöjligt. Ja. Kör han igen. Nej man. Nu är det rätt lukt. Ja, nu luktar det rätt, ja. Den här lukten kan jag bli hög utav, det gör ju ingenting. Men han kan också inte gå på 0,2 kilo bränsletryck, det är omöjligt. Nej. Vänta, nu kommer han. Nej, gör han inte för jag måste tändningen. Det måste vara neråt. Inte. Får du koppla åt rätt håll då? Ja.
inte det sjukaste av allt? Mm. Varvräknaren funkar utan att ha gjort någonting mer än att bara koppla in den. Perfekt. Han gick bättre nu. Mm. När han har samma tryck som datorn tror att han ska ha. Mm. Han gick. Men han gick. Han startade dubbelt så fort som när han gjorde med K1. Och han gick redan dubbelt så bra på tungor. Jävla dyngrejer.